Tjena lyssnare, och detta är 90GQ Create. Sist så lyssnade ingen på Dr. Tid när han varnade om att vi kunde krocka med hans fårtåg. Och en minut senare krockade vi i hans fårtåg. Vi upptäcker också att Nord har skickat hit en spion som kollar till oss. Men vi låter han stanna. Han ger oss också spioninfo om att Nord inte har så mycket järnväg som Nord trodde. Det var ett jävligt dåligt skämt, jag vet. Vi krockar oss vidare in i vetenskapen och upptäcker att Nord har skickat ytterligare en spion som ljuger om vart han bor för att sno en åsna från syd. Sen kommer Pixie Me och Lucas Abbe och vill göra en saftig chokladbusiness. Men inom kort så kommer Dr. Tid och tillåter alla på syd att ta hans material, vilket självmant gjorde att hela syd blev sammanfogat till en. Tja, vi testade Villes nya hiss. Oh my god, vi vill också göra det, vad fan. Okej, hörni, ni allihopa går in i tunneln där. Jag ska upp och aktivera hissen. Ja, jag minns att reagera på din hatt alltså. Nej, du är den första faktiskt. Jag tycker den är asfin. Det är som en helikopter. Ja, cool. Okej, vad händer? Håll i, nu får ni hålla i här. Oh my god, det går ju fort som helst! What the hell? Vad fan är det för hiss? Det gick asnabbt ju. Jävlar, du hade kunnat bara nudda med fingrarna på väggen typ. De hade bara skrapats av som sandpapper. Ja. Hur går det med spårskaparna då? Är det den här maskinen? Nej, här borta. Åh, jävlar! Ja, vi har ju snart råd att bygga dubbelspår då, så att vi slipper att krocka varenda dag. Ni har säkert hört på radion där nere att vi har dött hur många som helst av att krocka. Vi har också de här spåren från över. Men då är vi typ råd. Jag har två stackar på mig också, så att vi är typ råd ju. Men frågan är om vi har råd hela vägen till Dr. Tid. Oh, det tror jag inte. För det är typ 400 block till. Men så här då, Dark Smite, har vi produktionen då för tåg och liksom allt där. Ja, allting producerat på berg liksom. Ja, exakt. Så vi, här under då så får vi ta gräva ut en jävla massa och bygga massa parkeringar för tåg som det, där det kan stå tåg. Så vi kan serva och såna här grejer liksom. Så har du något problem med tåg, då kommer du hit och ser liksom Ville Olof så här proffset och tekniken för tåg. Liksom. Har du skiftklickat på receiven så den har blivit en receiver och inte en transmitter? Oh, det var det. Okej. Okay. Nu då? Om någon klickar. Mm. Oh! Jävlar. Ta inte på spåret nu. Så, akta dig. Wow, hello. Oj, ni är väl hemma. Vi har ju, här har vi konduktören, Kossa. Han har en så här mussa på sig sen att han är konduktör. Ja, kolla här, nu jävlar, kolla. Han bara, ala och så åker han iväg. Vad var det? Kos och styrde den. Ja, exakt. Han har en liten så här konduktörmussa på sig. Oj, missar det. Du kan ta vilket djur som helst och högerklicka på sätet. Och sen lägga, ge han en train schedule och då kommer han köra tåget. Så du kan ta en fluga och köra tåget. En fluga med för, om, ja. Vadå? Kan vi testa det med flygan vi har? Ja, om du vill att han ska vara en tågkonduktör. Ja! Säg inte Kia. Du ser flygan där borta. Hon mördar flygan. Men hon har två flygor, tror jag. Men flygan som var här. Ja, den är fan borta. Men vi krockar väl och så tog jag en flyga. Ska vi göra flygan till en konduktör? Japp, vi håller på att göra ett papper som ska... Så han ska hålla. Han måste ha schemat, du vet. Han måste veta vad han ska... Om det är någonting det här spelet har lärt oss så är det att vem som helst kan köra tåg. Alltså bokstavligen vem som helst. Så lätt är det. Så sätt han där i stolen. Ja. Varför svann han? Han är där nu, på spåret. Men sätt dig! Ja, han satt sig. Så nu ger du han... Eller nu fixar du ett schema till han och sen ger du han schema. Mm. Vänta, kastar han iväg flugan nu? Va? Han kastar iväg flugan nu. Men... Flugan var ju... Vad gjorde du med flugan? Flugan ville ju inte vara kvar. Vill han inte vara kvar? Vadå? Han är ju tågkonduktör. Det är det bästa jobbet han gör. Jävla fluga! Sätta flyg! Så! Sätt dig! Och man behöver han... stompa på honom. Ja, och sen gör han ett schema. Hur högerklickar på han nu? Jag är färdig. Jag har gjort så att den åker när det är tre personer som sitter.
tåget. Ja, okej. Okay. Ja, men då lägger den på flugan nu. Så, nu är han tågkonduktör. Ja, vi sätter oss! Va? Jag satt så vi behöver sitta. Ja, ja, han är helt galen, en fluga. Han kör! Ja. Vi får väl se. Fan vad han gasar. Men han fick ingen hatt. Jag vill att han fick ingen hatt. Nej. Hopp, hopp. Han är ju där. Han åker under vatten. Ja, exakt. Han överlevde vattnet också. Kör fula fluga, kör. Vad glad han är ändå. De hade inga hattar i hans storlek. Så han fick ingen. Nej. Ja. Varför köra själv när man kan låta fluga köra tåg? Ja. Och ta han sig upp för den brantaste backen. Oh, han parkerar mycket bättre än vad vi gjorde. Det är en fluga som kör, Ville. Vadå är det smart? Han är tågkonduktör. Det är så dumt ut. Du, by the way, stolt. Vi märkte förut att om tåget står snett på stationen, då kommer det inte gå disassemblare, för att det vill ju vara i block. Så det kommer inte gå av stationen här, så nu är det. Nej, men vet du, nej, of course, jag la den här så ni kunde åka hit. Mm. Så nu ser jag lite renovation här. Och sen har jag byggt en till dödsbacke. Okej, ska vi flytta flugan till andra sidan så han kan flyga åt andra hållet? Det är samma problem som det var när... Ja, du får lägga han på golvet då och sen trycka han till... Ja, just vi måste ju disembla tåget. Om jag lägger... Vänta, kan du köra fram? Så. Så. Oh my god, hela väggen gick sönder! Nej. Men tåget gick också. Nej, men vänta. Tåget gick bara sönder pytte. Du, bara tåg är insatt i väggen. Nej. Åh, hela väggen. Hela berget ska man bli tåget nu. Det assemblade. Flytta hela berget. Okej, det går assemblade limmat starkt. Vi har superlim. Karlsons klister, du vet. Lägg den här grejen. Vänta, den här dörren skulle vara här någonstans, va? Fluga flög bort. Va? Kia var i flugan någonstans. Det där. Hon, den är uppe på berget. Vill hänga med. Nej! Hon jagar den. Åkte hon upp på berget? Eller har du menar vi ska hänga med här? Ja, om du vill hänga med upp. Kan du åka på mig? Oh my god, den är för snabb den här jäveln. Har du hittat flugan? Jag har en hel kista. Okej, vi måste ha händerna redo. Vi måste fånga vår kapten. När du plockar med sin kista. Fånga kaptenen! Vi kommer inte hem om inte han kör oss. Han flyger ut i himlen nu. Pappa, jävla flugjävel. Jävlar, det är högt upp ju. Det är smart flyga, jag fattar. Han fattar att han måste köra tåget om han åker, ner. Jag kan inte plocka upp den ju. Alltså han är skitsvår att plocka upp. Varför vill han inte vara konduktör? Det är skitbra betalt. Men det... Ja! Du kan! Okej, ner hissa fort. Kia, har du ändrat hans schema så han vet var han ska åka någonstans? Nej, då måste jag sätta den i tåget. Ja. Oh my god, det var död som uppsatt den. Man kanske skulle göra tak och sånt i tåget. Ja! Jag vet, nej! Nej. Han flyger till tåget igen. Han kanske sätter sig av egen vilja. Han kommer hit. Nej fan. Varför kommer han inte hit? Jag kan inte ta den. Vad är det för flyga alltså? Fick någon den? Nej.
Ja, den har bara försvunnit. Men jag öppnar i väska hela tiden. Ta han! Flytig. Varför är han så jävla flugig? När det flyger nu på berget igen. Han gillar med maskinerna så fan. Åh, är det här? Fick någon? Nej, fan vad svårt det är. Åh, det fick han! Jävlar. Tekniken du behöver är att precis när du lägger honom ovanför sätet måste du stompa på honom. Ja, exakt. Hoppa ner honom. Men du, innan du släpper han nu så ställer vi oss som en mur så han inte kan lämna. Ja, är den här du ska sätta han var? Stompa! Stompa! Han går inte stompa ju. Vi sätter en sån här då, någonting. Men det är för att du huggit väggen lite så du kan bygga tak. Hur tajt yta ska det vara egentligen? Ja, men han, alltså han är en fluga, han rymmer om det inte är tajt. Ja, men vi kan ju inte ens stå själva här på. Man kan snika under. Vi ska ju bygga om det här tåget ändå någon gång. Det är typ det mest rötaste tåget. Det är så överlevt så länge i bara mirakel. Jävlar, det är en fängelseåla som åker. Stäng dörrarna. Ja, stå runt hela. Stå runt han. Så någon gång måste han flyga neråt. Men min teknik är ju stompa ner honom. Nu kan vi inte stompa honom. Ja, men han kanske vill självmant till slut. Han studsar. Vi har ett jävla grupptryck i här. Nej, han försöker fly över vägen. Blockerar med huvudet. Okej, det här rymde. Det var inte flugfritt. Vad fan? Vad fan är han? I taket här borta. Vad är han i taket? Nej, flyttade hissen. Han tog hissen. Flygan till hissen, eller? Vart är han? Här är han! Hur kan jag inte få tag i? Jag förstår inte. Mamma! Vad fan, vi flyger. När jag råkar öppna massa skit. Vad fan, hela världen. Vår kapten! Om det fortsätter den här takten kommer man kunna göra ett helt avsnitt precis som i Breaking Bad med bara en fluga. Kan vi inte göra högre i tak så man kan stompa ner honom? Ska vi göra högre i tak? Du vet att det är typ en dödsfälla för att få honom att flyga iväg. Ni får ju bygga block här under. Vi bygger antirymblock här. Nu måste han sätta sig. Nej! Kan han sätta vi... sig någon jävla gång? Men ska vi inte göra så vi kan stompa den? Ska vi göra så vi kan stompa den? Det är mycket lättare att stompa. Kan en annan ta flugen? Om jag släpper, men om ni gör bara så att man kan hoppa här bara detta blocket. Så nu. Okej, stompa! Stompa! Vart är han ens? Ja. Han satt sig där! Ja, men det räcker! Han är lite utsvulten och han orkar inte lika mycket nu längre. Okej, ge han ett nytt schema. Han behöver sitta framför kontrollen. Nej, men vad? Då flyttar vi på kontrollen. Då kämpar vi hur länge som helst för ingenting. Nej. Ja, vi flyttar kontrollen. Ja. Så. Så. Sätta där. Så, nu jävlar sitta framför en kontroll. Nu jävlar. Nu är han konduktör igen. Så vänder han sig om. Du måste sätta dig. Sätt dig, Dark Smite. Sätt dig. Jag satte mig på honom. Satte du dig på honom? Harry, flugan är borta. Nej. Jo, hon håller flugan nu. Ja, då måste vi skicka tillbaka tåget igen. Nu är vi på ruta ett igen. Han kan inte vara en konduktör ifall någon sätter sig på honom. Flytta dig, Marcus. Men vad fan. Stompa honom. Han sitter där. Okej, flytta sig. Modifiera hela tåget för honom. Okej, sitt inte ens nära flugan nu. Sitt inte nära flugan. Okej, låt han göra sig. Du sitter inte, Kia. Du sitter inte. Nej, jag vet. Ska jag inte ge honom schemat? Ja, men du kan sätta dig först och ge honom schemat.
Han vet inte riktigt vad vi ska nu, men han kommer vända sig så här gött, för han vet nu. Hejdå! Hejdå! Det här tåget sitter alls likadant ut. Det sitter alls likadant ut. Jävla fängelse. Och så är det liksom, jag gillar taket upphöjt på ett ställe där man ska kunna stompa ner honom. Alltså, fan. Det är tur att han vet vägen. Han har trots allt schemat. Så fan. Det här tåget måste vi ha på museum. Vänta, vad fan ska han? Han åker ju till Dr. Tid. Vad fan? Jag satte på station. Är du säker? Jag är ganska säker om jag inte råkar scrolla. Vad hette stationen? Den bra sidan. Ja, det är bara stationen. Ja. Vadå, tar han en omväg? Ja, han kör en liten friluftsväg. Ja. Vad fan är det här? Vi går vi kommer bara krocka in i tåget. Aj, han tog den. Han tog rondellen. Åh, jävlar. Han är fast smart. Han tog en omväg. Ja, han ville ställa tåget åt rätt håll. Kolla, han dödade monster sånt där. Han ville ställa tåget åt rätt håll. Ja, han ville vända om så att tåget var åt rätt riktning. Nej, men det här tåget måste vi behålla för att ha på museum sen. Ja, shit, akta dig för svåren! Vad fan! Flugan kör över honom! Jävlar vad han blir kastad! Varför gick han mot Max! Jävlar vad är det? Hallå, det är faktiskt en fluga som kör! Ja, det är flugan. Ja, flugan kör just nu. Han överkörde för att bli konduktör. Vi har lärt flugan att köra. Kolla, han kör där. Ja, men... Han kör hela vägen hit. Va? Hur då? Vi gav han ett schema och så bara följde han schema så gott han kunde. Oj. Nej, men nej, vad var du stompa med röven? Jag har det här ju. Ja, han satt. Ja. Vi kan egentligen inte sitta i säten så det är svårt att lära. Ja, vi har jävla hållit på med det här alltså. Vi borde typ bygga in pistons och sånt så att det är flugsäkert så den puttar honom rätt i sätet liksom. Oh my god, det var en resa alltså. Vi har hållit på med den flugan så länge. Hela episod. Kolla där, kolla där. Ut. Oh, okay. Ja, men han åker in på spår 2, det är lugnt. Åh oh, gud. Vad fan är det här för jävla tåg? Nej, vad är det här? Det här är ju cargo-tåget för mat. Är det fullt med mat? Alltså, det har ingen mat just nu, men hela den här var en stor jävla kista. Och den här saken, den kan man suga utan att disassembla tåget. Ni behöver bara göra en sån grej. Så du säger att du suger just nu? Jag säger att man kan suga. Man sätter bara ut en sån här. Typ här. Och så har ni något som bara drar ut maten. Drar ut maten. Det kommer inte för kidnappen till kossan men då. Du, vi har haft en fluga som kapten. Alltså var det bra kapten? Ska man testa att ha en sån? Ja, så du ser hur tåget ser ut nu jämfört med hur det såg ut förut. Det är bara för att fluga så stanna kvar på sitt jävla sätt. Va, alltså är detta i kistan eller är det bara för att du säger med kistan i den? Nej, det är ett vault. Hela den här är en kista. Jävlar då.